Jag ska skriva formen för protolyciumvikter som ställer in sig i vattenlösning av salmiak. Och salmiak det är ammoniumklorid. Kloridjonen är inte så intressant här för den kommer inte att reagera på något sätt utan det är ammoniumjonen. Så ammoniumjonen är NH4+. Plus. Så vad vi har här då det är NH4 plus plus H2O som står i jämvikt med då ammoniak NH3 plus H3O plus.